Hallå där! Ska du köpa en begagnad bil så satsa inte på en Volvo. Du får inte mycket bil för pengarna. Den är på tok för dyr. Det sa Christer Glenning när han testade den här nya Volvo-modellen i mitten på 80-talet. Häng med får du se nu. Volvos 7-serie har snabbt blivit en bästsäljare och det gäller väl speciellt sedan den lite billigare 740-modellen har dykt upp. Det är faktiskt så att Volvo inte hinner tillverka i samma takt som kunderna vill köpa. Men hur bra är då egentligen Volvo 740? Ja, det ger vår konsumentgranskning besked om. Det här, det är svenskarnas nya favoritbil, Volvo 740, som bara på något år gått upp som överlägsen ledare i den svenska registreringsstatistiken. På sikt ska 740-modellen ersätta den mer än 10 år gamla 240-serien, även om Volvo säger att 240 ska vara med i tillverkning hela 80-talet ut. Nya 740 finns i en rad olika modeller. Det här är senaste exemplet, 740 som kombi, eller som Volvo vill att vi ska kalla den, herrgårdsvagn. Det är en stor, bred skapelse, men faktum är att den här 740 är mindre än gamla 245. Fram sitter man alldeles utmärkt i Volvo 740, men en dum detalj, det är höjdjusteringen av förarstolen, och den har gömts under stolens framkant. Svår att nå och krånglig. Men har man väl ställt in den, ja då sitter man bra, även om man är långbent. Instrumenteringen är enkel men mycket funktionell, med lättavlästa instrument och logiskt placerade reglage. Det är också gott om stoppade paneler, vilket gör den inre säkerheten ovanligt hög. I baksätet, ja, där är det riktigt hyfsat med svängrum. Benplatsen för baksätespassagerarna är det sannligen inget fel på, och inte heller den inre höjden. Det kan man tacka den kantiga karossformen för. Tre kan åka bak, men två, då sitter man bekvämt. Lasttröskeln är hela 82 cm, bland de högsta på marknaden, och det är inte bra. Basmotorn i den billigaste GL-modellen, det är en bensinmotor på 2,3 liter med förgasare, och den motorn ger 112 hästar eller 82 kW. Motorn är av så kallad lågfriktionstyp, vilket betyder lägre bränsleförbrukning än gamla B23an. Lite skämtsamt brukar man ju ibland säga att Volvo det är riktig svensk hemslöjd. Och visst ligger det något i det. För det är grova balkar och det är lite grovt tillyxade grejer. Men kanske är det just därför som Volvo också har den högsta livslängden av alla bilar i Sverige. Sen skulle jag vilja säga tack så mycket snälla Volvo för att ni äntligen har lyssnat på Trafikmagasinet. Vi har ju många gånger krävt att få en rostskyddsgaranti på Volvo. Nu har den kommit. 8 år är det från 86 års modeller. Men Volvo har inte gjort några ändringar. Man har samma rostskyddssystem och samma konstruktion under. Så egentligen kunde Volvo ha kommit med det här för många, många år sedan. Men tack för att det äntligen kom i alla fall. Det är en ganska gammal bil Volvo kan man säga i grundkonstruktionen. Man har motorn fram och sen har man då drivning på bakhjulen. Och det här, det är en gammal stel bakaxel. Man kan säga att det är ungefär sånt som man hade på hästvagnarnas tid. Men en modern grej har man i alla fall gjort på den här 7-serien. Och det är det här gula partiet. Det är en liten extra hjälpram och den ska vara bra att ha för att isolera bort vägljud och vibrationer. Det blir alltså en behagligare färd i och med att den finns. Men på ett sätt är Volvo fortfarande gammaldags. Medan andra biltillverkare går över till framhjulsdrift så har Volvo fortfarande kvar det här med bakhjulsdrift. Och det betyder att under bilen måste man ha en lång kardanstång, det är den här röda som snurrar runt, för att överföra kraften till bakhjulen. Så det är dags att summera vår test av Volvo 740 då. En bil som kostar runt 100 000, hur kan den bli så populär? Ja, dessvärre måste vi väl idag nästan vänja oss vid att bilar i den här storleksklassen kostar omkring 100 000. Och jämför man med konkurrenterna så får man absolut inte mindre valuta för pengarna när man köper en Volvo. Den är ett vettigt köp som ny menar du? Ja, tycker jag nog. Det finns mycket fördelar med den. Den är säker framförallt, den har gott om utrymme och den är ganska snäll att köra. Det är väl kanske ingen kittlande körupplevelse men den är snäll och trygg. Och som sagt, i jämförelse med konkurrenterna så står den sig väl när det gäller nypriset. Som begagnad? Ja, där är det sug efter dem. Det är ett väldigt sug att få tag i 740 begagnade. Det är ju leveranstid på dem som nya och det är nästan ännu mer leveranstid så att säga när de är begagnade. Där är de lite överbetalda just bara för att det är så många som vill ha dem. Så söker man en billig bil begagnad, då ska man absolut inte titta på en 740. Det finns många, många bättre exempel till lägre priser i så fall. Tack, Christer.
Ja, det var en svensk bästsäljare. Nästa gång vi är tillbaka om 2 veckor, då ska vi titta på en framgångsrik bil från Japan.